gumman. Vad är det? Kan du inte, du vet, byta kläder? Vadå byta? Jag ska ju gå. Nej! Nu. Du går inte till en ansökningsintervju i de där kläderna. Men fan, jag kan ju inte missa ansökningsintervjun. Då får vi byta till en annan dag. Då får vi säga att du blir sjuk. Du kan inte gå till en skolintervju i de kläderna. Du kommer aldrig komma in på någon skola. Jo, jag kommer definitivt inte in på en skola om jag skiter i att gå på ansökningsintervjun. Fattar du väl? Jävla kokoskalle. Jaha, Antonia. Magnus heter jag, kemilärare. Först och främst tycker jag ska säga att vi är jätteglada här på skolan att du har sökt den här skolan. Att du vill ha oss, vara här hos oss. Och sedan att du är intresserad av ämnet och så vidare. Det tycker vi är jätteviktigt. Har du alltid varit intresserad av naturvetenskap och samhälle? Ja, så länge jag kan minnas. Är det det? Okej. Det är viktigt att ha ambitionen och viljestyrka. För det krävs mycket i det här programmet, förstår du? Ja, det är grejer här, förstår du. Och det är jättebra. Då ska vi göra lite test, förstår du. Så att vi ser att du verkligen passar in i våran skolmiljö, om jag säger så. Jag har det här. En penna har du där. Ser testet bra ut? Du reagerar. Ser testet bra ut? Ja. Det är sådana här saker jag vill hålla på med. Vi höll bara på med det här en gång i lågstadiet och trean. Och vad höll ni på med då? Det var med medicin och hur det påverkade samhället och människor och djur. Okej, det är mycket intressant. För de frågorna har vi uppe dagligen på den här skolan, förstår du? Ja. Då börjar jag då. Ja visst, varsågod. Det är ett ganska litet test så att det går ganska fort. Varsågod och bara sätta igång. Vad är det? Har du fastnat på något eller? Det är precis samma fråga som vi fick i trean. Men det är lugnt, Antonia. Det är lugnt. Gör det, svara bara på frågorna så är vi klara sen. Men jag är ju mitt i testet. Men du har visat den här ambitionen och den här viljan. Du är så motiverad så vi kan inte låta bli att tycka om det, förstår du? Ja. Okej. Okay. Och det var Antonia Helte du hette. Mm. Så var det. Okej. Okay. Bra. Då så, Antonia, då är intervjun klar. Jättetrevligt att träffa dig. Ja, Agneta, då kanske du undrar lite mer detaljerat vad jag ska berätta för dig, vad det här handlar om. Ja. Jo, det är så här, förstår du, att
På våran skola så prisbelönar vi de eleverna som har fått A i alla ämnen. Det är inte många som har lyckats. Bara 4 stycken på dessa 50 år som skolan har funnits. Antonia har ju gått här över ett år. Och i somras, slutbetyget då, då hade hon A i alla ämnen. Fullständigt. I alla ämnen. Och hon blir alltså den femte av den här gruppen elever som vi diplomerar på detta viset. Vi har i förväg skapat ett diplom. En bild på Antonia. Det är inte det här. Utan det här är ett intyg som berättar, som visar att du tillåter att skolan får ha det här diplomet upphängt. Det är alltså eleven, Antonia och i familjen får ju ett exemplar förstås. Och skolan behåller ett för att samla i den gruppen som har lyckats så väl. Som en sporre för de andra eleverna naturligtvis. Och bara du intygar att det är okej att vi använder Antonias diplom på detta vis. Du läser ju igenom och ser så att så bara du signerar. Ja, tack. Ja, det är klart.